Hej, jag heter Samantha, jag är 19 år. Jag bor i Hagsätra. Jag har inte växt upp i en kristen familj. Jag blev frälst 2018, så det är typ lite mer än 3 år sedan. Typ snart 4 tror jag. 4 år sedan, på påsken. Så alltså hur jag ens fick höra om Jesus, det var ju genom att mitt ex då var efterlyst, så han hade rymt till en port där det bodde några kristna personer. Så jag kom dit, jag och min bästa vän och mitt ex. Och så brukade så vi typ gömde oss i den här porten. Och sen så fick min bästa vän en idé, för att de hade gjort lite rån så här, som hade misslyckats. Så hon bara, ja vi behöver verkligen pengar. Så hon bara, vi ska gå och plinga på någons dörr för att fråga om pengar. Så hon går och plingar på den här kristna personen. Och sen de bjuder in oss liksom på fika och så här börjar i cellgrupp där. Så hon började gå dit på cellgrupp, sen kom jag dit. Och sen när vi är där så börjar de liksom berätta om Jesus. Och så här, jag fattade ingenting från början, så här, jag bara Jesus och Gud. Så här, ja, det var lite, alltid var lite nytt för mig, för jag hade alltid tänkt liksom att Gud finns. Men jag visste inte att jag själv kunde liksom be till Gud eller liksom bli förlåten eller någonting. För jag tänkte liksom att jag har syndat alldeles för mycket för det. Men sen 2018 så här på påsken så skulle hon typ prata om så här varför vi firar påsk och sådana här saker. Och då visade hon liksom en video på Jesus, eller på så här, The Passion of the Christ heter det. När man ser liksom Jesus på korset, och jag såg liksom allt lidande som han gick igenom. Och jag hade ingen aning liksom att det var för min skull, men det var det hon berättade liksom, att Jesus tog mitt straff som jag förtjänar på sig. Och det var då liksom allting typ made sense. Och jag bara, va? Alltså jag fick ju en chock liksom, så här, allting dåligt som jag har gjort, det har Jesus liksom, ja, tagit på korset. Och alltså jag kunde typ inte fatta det först, men sen så jag bara, va? Så här, Jesus älskar mig, han kan förlåta mig. Det var typ det sjukaste jag hört. Och det var då som jag bara, ja men, alltså det var då jag började liksom i mitt hjärta liksom tro på Jesus. Och jag fattade att det här är ju sant. Alltså det finns liksom ett sätt för mig att bli förlåten, liksom att komma till Gud. Så det var då typ, ja men allting började. Jag började liksom be till Gud, och jag märkte att det här verkligen är på riktigt. Och ja men alltså, och då började liksom hela mitt liv typ förvandlas. Jag märkte inte det direkt själv först, det var bara, jag började bara så tänka annorlunda. Jag började liksom gå i kyrkan och jag fick höra liksom saker som jag aldrig hade hört förut. Och sen liksom när jag bad till Gud, jag kände bara så här frid på insidan. Och jag fattade liksom, amen, Gud älskar mig. Liksom han är min pappa och han bryr sig verkligen om mig. Och sen så, ja det har varit en resa liksom. Men jag typ kunde liksom sluta ta droger för första gången i mitt liv. Sen jag började så blev jag, ja men jag blev ren. Alltså mina så här självmordstankar försvann så här lite i taget. Från att jag hade liksom försökt ta livet av mig typ 10 gånger eller någonting. Till att ja men alltså det började bara försvinna. Och jag bara, så vad är det som händer? Jag bara, det här är ju Jesus. Så ja men alltså jag har ju fått det. Alltså först jag fick liksom nytt hopp på livet. Men nu känner jag bara att hela mitt liv har typ förvandlas. Ja. Det är typ det.